en röd Aero av 2001 eller 2002 års modell. I detta fallet faktiskt en bil som har körts ganska långt, 23 000 mil, men fortfarande jättefräsch. Och Aeron i den här karossen var den mest sportiga modellen som Saab hade, med en 2 liters turbomotor på 205 hästkrafter. Och särskilt tuff ser den ut framifrån med den stora spoilern och 17 tums fälgar. Redan när den kom var det en samlarbil, och som man kan förstå på miltalet så är de fina att köra och rulla på. Och idag finns det inte många lågbilar kvar, men de som har gått en bit och är välskötta som denna är också en jättebra entusiastbil. Så att det ska bli spännande att se vad den inbringar på auktionen.